God morgon mina apelsiner. Nu är klockan så mycket som 04:57. Så 5 ungefär. Och vi har ju sovit över. Om ni har sett föregående vlogg så kan ni gå och kolla det nu. Rebecca ser väldigt taggad ut. Men vi sov över. Och nu ska vi dra till Rolf. Saras pappa ska köra oss till flygplatsen och planet går runt 8. Så vi är uppe i god tid i alla fall. Vi pluggar på lite grekiska då. Vad är hej? Okej, kan du spela upp det? Yeah. Yeah. Vi tar god morgon. Det här kan inte vara sant. Woho! Tjejer! Det är nu det händer! Aj! Okej, dokumentation nummer 1. Jag spillde min Celsius över hela mina ben så det ser ut som jag kissar på mig. Och jag orkar inte bära den här väskan för jag har aldrig kört med min egna väska i mitt liv. Summering. Alltså det här går inte. Okej, uppdatering nu. För det första. Vi kunde inte få de där klisterlapparna as usual. Det är alltid problem med det så vi fick ta hjälp. Och sen hade Sara 2 kilos övervikt. Men de gjorde ingenting, de bara kom dit. Så hon behövde inte betala någonting. Många kanske får faktura hem. Men vet så att hur lyckas man ta med sig 23 till... Nej, men alltså, 23, jag har ju fan vägt 23 kilo till Rhodos en vecka. Det vägde 15 kilo hemma. Så nu ska vi gå igenom säkerhetskontrollen och sedan så ska vi äta frukost för det behöver vi, min mage kurrar. Okej, det blev en gammal original espresso house. Alla tog samma. Oh my god, rucola, jag älskar rucola. Sen tog de Snapple och jag tog en isha och jättebra den här nya funktionen de har gjort. Jag älskar att jag sitter här med mitt nackskydd. Men nu blir det en riktig ledig frulle i alla fall. Förra vloggen, jag kan länka den ner i beskrivningen, så tappade jag hakan för att Rebecca hade köpt exakt en likadan för 100, vad var det? 100 kronor, 99 kronor. Kolla på den här. 430 spänn. 430, alltså, och det är exakt likadan, typ samma märke-ish. Och jag som tappade hakan på det, tänk någon som köper den här för 500. Du har gjort det kanske. Vi är på väg in i planet och vi har inte ens fått visa passen en enda gång. Hur säkert känns det? Alltså va? Jag kunde ju lika väl låta mitt pass vara hemma. Nu är vi på planet och Sara fick lyckoplatsen. Jag är in the middle. Only when I'm taking pics, I'm the middle man. Så nu lyfter vi snart och klockan är 07:55. Jag och Sara ska kolla på en film, The Last Summer. Väl i luften, 3 timmar 20 minuter via Rhodos rapport. En timme. En timme och 20 minuter. Till vårt hotellrum nu och det är fan bra alltså, här i badrummet och det är väldigt stor yta alltså. Ja, vi har ju redan hunnit stöka ner på en sekund, men en liten soffa och en dubbelsäng och här har vi då balkongen där vi kommer hänga en del. Så här finns det ett litet bord då man kan spendera lite goda tider. Och här är då utsikten där nere i poolen. Så vi har bytt om till bikini nu och tänkte bara dra en liten handling på supermarket först. Och sen tänkte vi prova poolen, inviga den. Här är bara min trash pink gå till affären outfit. Så det är bara på vanliga shorts, ett linne och sen bikini under. Så nu drar vi. Matchy matchy. Alltså vårt hotell är typ som en liten djungel. Alltså ni hör ju också. Man går runt här i en liten jungle. Jag känner mig så jävla sliten efter den här jävla flygresan. Så ni ser den lilla djungeln här. Mm.
Jag ska testa den här drinken. Någon energidrick. Blue Sugar Free, den såg god ut. Så jag ska testa den. På exakt som vanlig netto energidrick. Visa vad du köpte för drick. Den testade hon. Nej. Så vi får se om hon blir hög. Men den var jätteäcklig. Och här kommer den lilla rumpan ut. Nu har vi gått ner till poolen. Okej, vi har satt oss här nu vid poolen. Och sitter på en liten restaurang och bara tar något litet att äta. Så vi tar varsin liten pommes-tallrik och en dricka. För att vi ska äta middag sen ikväll. Men vi tänker att vi behöver ett litet mellanmål att få i oss. De här pommesarna var riktigt goda faktiskt. Nu har vi ätit klart. Sara, och någon har tagit mina cyklop och mina fransar och min handduk. Så ni ligger dem där bakom. Ja, det var inte en uppdatering. Nu hämtar Sara sitt cyklop då. Och jag var nära att bli hasslad på pengar. För att han vill inte ge tillbaka växeln. Jag känner så här: nobody fucks with Annette here. Ove Sundbergs fru. Vlogging! Hallå! Nej, okej, men vi går bara gå här. Becka, kan du ta ledningen, du är snygga. Nej, men det är för att jag menar att hon är single. Om jag är Annette, vilka är ni då? Ja, men det var det jag tänkte, för att du spenderar så mycket pengar. Fredde, för du är arg. Och du spenderar för mycket pengar. Alex är godtrogen, blåhög. Vad är det för trivet med oss? Vi har Annette med oss, vi har fucking Annette, okej? Vem vill ha med Annette i råd? Vi trodde först att det här var att vi gick in i någon annans rum. Men det är här hissen är till vårt rum. Här ska vi sitta och kröka. Och man kan spela piano om man vill. Det var en massa grejer från bilden. Scam, scam. Lika scam som din Mariana dricker. Okej, vi har fixat oss lite och kommit tillbaka till hotellrummet. Och jag har precis sminkat mig lite och bytt om till en litet såhär cardboard set. Sara håller på att fixa håret där. Becka letar efter något som kan hålla ihop hennes klänning. Jag är inte riktigt klar än, men det bästa har jag gjort i alla fall. Och vi ska i alla fall bara gå lite på upptäcksvärd idag och upptäcka råd och så kolla runt lite. Och sen ska vi käka något mer till middag, för att det räcker inte med pommes fritt för de här matgalna tjejerna liksom. Så ni får hänga med på kvällen också. Det här har varit en väldigt fartfylld vlogg måste jag säga. Hittills, det kanske blir ännu värre, det vet man aldrig. Okej, vi har promenerat nu lite och upptäckt alla affärer och så. Och nu har vi satt oss på restaurang för att äta lite, eftersom vi åt ju bara det frukosten och sen lite pommes. Så jag har beställt en pasta bolognese och de har beställt var margarita pizza. Och han tyckte att jag pratade som a little girl, för de vågar inte prata engelska, så jag får ju ta ansvaret då. Men min swinglish, Annette swinglish är bara... Det är fan diet. Det är diet här nu i rollen alltså. På den nivån. Vi har ställt i alla fall dricka och så. Och snart kommer väl maten, hoppas jag. Okej, nu har jag fått in maten. Jag har fått lite parmesan också. De har fått in sina pirror. Här är det goda som finns att lägga på parmesan. Det är därför man vill ha det. Påminner mig om när jag gick hos dagmamman. Och min dagmamma gjorde en skitgod pasta. Hon gjorde en sån här julspagetti med sån här parmesan på. Och köttfärssås då. Och jag ville att min mamma skulle göra likadant. Så sa jag det. Och mamma visste ju liksom inte hur hon skulle göra det. Jag bara låg och skrek och bara, du ska göra samma som henne. Det var så otacksam. Okej, det har varit en otroligt fartfylld dag. Alltså jag kan inte fatta att det här har varit en dag. Alltså jag vet inte vad ni har uppfattat, men för oss känns det som att vi har varit här en vecka typ, för att vi har gjort så mycket. Men vi ska sova och klockan är 12 nu för att vi ska upp och äta hotellfrukost. Men vi ses ju givetvis imorgon, så det kommer upp en ny vlogg. Och imorgon ska vi faktiskt gå ut och se vad Rådos uteliv har att erbjuda. Så det kommer bli superspännande. Så att glöm inte att kolla på nästa vlogg. Och även kolla på föregående vlogg som jag länkar här nere. Så blir jag känd för att det går en naken kul med stora pappar. Så får ni inte glömma att prenumerera på min YouTube-kanal och hjälpa mig upp till 60 000. Det vore så snällt. Glöm inte heller att följa med på mina andra sociala medier om ni vill veta vad jag gör utanför YouTube. Så hörs vi och ses i nästa video. Puss i repastej.